Välkommen till dag 5 i denna 7 dagars yoga för nybörjare. Idag så ska vi försöka balansera. Om du känner att du inte har någon balans, så gör det bästa som du kan. Och vi kan försöka göra lite variationer. Och med de variationerna så kan du sedan träna upp dig och bli bättre på din balans. Jag hoppas i alla fall att du kommer tycka det är lite roligt. Och om du ramlar så gör det absolut ingenting. Försök att inte skämmas, skratta och ta dig upp igen och försök igen. Genom att försöka så kommer du bli bättre. Vi börjar dagen i en variation av squat. Sätt dig ner på huk på din yogamatta med tårna i golvet, hälarna upp en bit ifrån mattan och försök att balansera. Du kan ha händerna i mattan. Eller så kan du börja sakta. Försök att komma upp. Och sätta handflatorna emot varandra. Framför hjärtat. Testa att ha knäna rakt framåt. Eller flytta ut knäna. Brett isär. Försök att balansera på tårna. Andas. Och försök att hitta en punkt som du kan fokusera din blick på så att du kan hålla balansen. Det gör ingenting om du har händerna i din yogamatta. Testa kanske bara att lyfta en hand. Du kan även testa att sätta ett yogablock bakom hälarna för att få lite stöd. Och öva på att komma in i en balanserande position. Gör det som känns bäst för dig. Börja nu sakta att resa dig upp. Försök att vara kvar på tårna och kom upp hela vägen till stående. Balansera. Andas. Sträck upp händerna mot taket. Andas ut. Slappna av. Skaka ut kroppen och kom till bergets position. Testa nu att lägga vikten på vänster ben och lyfta upp höger fot från mattan. Försök ha höger ben i 90-gradig vinkel och balansera på vänster fot. Andas. Och försök att hitta balansen. Du kan ha händerna framför hjärtat, i sidan eller bara längs med kroppen för att hålla balansen. Gör det som känns bäst för dig. Och när du känner dig redo, tippa kroppen framåt och sträck bak höger ben rakt bakåt i krigare 3. Du kan ha armarna som flygplansarmar framför hjärtat eller i sidan. Försök att hitta en rak rygg och benet rakt bakåt. Andas. Och om du vågar, börja luta dig sakta bakåt och kom ner med höger fot i mattan i ett högt utfall. Om du inte vågar så kan du även ta ett steg bara tillbaka till högt utfall. Höger ben ska vara rakt. Böj vänster knä i 90-gradig vinkel. Händerna upp mot taket. Och sträck på dig. Höger häl ska vara en bit ifrån mattan.
och känn att du har en bra hållning. Du kan testa att böja lite på höger knä för att känna att du hittar en rak rygg och så du inte svankar för mycket. Och sedan räta ut höger ben igen. Andas. Försök sedan att hitta ett litet gung på höger fot och försök att komma tillbaka upp igen till stående på vänster ben med höger ben i 90 grader vinkel. Du kan även bara ta ett kliv framåt och sen lyfta upp benet i 90 grader vinkel om du känner att du inte klarar av det. Balansera. Andas ut, stoppa ner höger ben i mattan. Skaka ut. Vi kör andra sidan. Andas in. Lyft vänster fot ifrån mattan. Och lägg tyngden på höger fot. Och böj benet i 90 grader vinkel. Ta den variation med händerna som känns bäst för dig. Och hitta balansen på höger fot. De olika sidorna är olika jobbiga i balans. Andas. Och börja sedan luta dig framåt. Sträck bak vänster ben bakåt. Händerna i sidan eller framför hjärtat. Försök att hålla en rak rygg. Du kan även ha händerna i flygplansarmar om det är svårt att hitta balansen. Andas in. Andas ut. Om du vågar, börja lägga tyngden bakåt och försök att ramla ner på ett smidigt sätt, om det går, i ett högt utfall. Andas. 90 grader vinkel på höger ben. Rakt vänster ben. Testa att böja lite på vänster ben. Och känn att du hittar rätt position på kroppen. Sträck på den och försök att inte svanka för mycket. Andas. Och försök att balansera. Försök nu att hitta ett litet gung på vänster fot. Vicka lite upp och ner. Och när du känner dig redo så tar dig tillbaka till stående igen på höger fot. 90 grader vinkel på vänster ben. Eller kliv bara framåt till bergets position. Och lyft sedan vänster ben till 90 grader vinkel. Andas. Andas ut, stoppa ner foten, skaka ut. Bra jobbat! Vi ska nu in i trädets position. Börja lägga tyngden nu på vänster ben. Och vi lyfter upp höger ben från mattan. Placera fotsulan på höger fot mot insidan utav vänster lår. Du kan även ha höger fotsula längre ner på benet, men ha den inte mot knät, för du kan då skada knät. Om det blir alldeles för vingligt så kan du välja att sätta ner tårna i mattan och bara balansera så. Andas. Händerna mot bröstet. Upp längs med öronen eller ha dem i sidan. Du kan välja att ha dem så som du vill så att du känner att du har balansen. Fäst blicken på en punkt i rummet så du känner att du kan hitta din balans och försöka upprätthålla den. Andas och försök att koppla av.
Andas ut. Sätt ner höger ben i mattan igen och skaka ut. Vi tar andra sidan. Börja lägga din tyngd på höger ben och ta vänster fotsula och för den upp mot insidan utav höger lår eller längre ner på benet. Du kan även ha tårna ner i mattan. Gör det som känns bäst för dig. Om du ramlar så gör det ingenting. Det är bara att ta dig upp igen och försöka igen. Andas. Och gör din variation med armarna som passar bäst för dig. Andas ut. Ner med foten i mattan. Skaka ut. Slappna av. Vi ska nu ner samma väg igen som vi kom upp. Kom upp på tårna. Och sträck upp armarna rakt upp i luften. Börja sakta sakta sätta dig ner igen till en variation utav squat. Sakta, sakta. Hälarna ska vara en bit ovanför mattan. Balansera på tårna. Och försök att inte nudda händerna i golvet. Om det inte går så kan du självklart stoppa ner händerna i golvet också. För att få hjälp att hålla balansen. Och pausa i variationen utav squat. Andas. Håll balansen. Andas ut. Sätt dig ner på din yogamatta. Med korslagda ben i skräddarens position. På knä. Eller vad som passar bäst för dig. Jag hoppas det har gått bra att hålla balansen. Och om det inte gick bra så hoppas jag i alla fall att du kan skratta åt det. Och tycka att det var roligt att försöka. Andas in. Sträck upp händerna ovanför huvudet. Och låt henne möta sin uppåtriktade hälsning. Andas ut. För händerna mot pannan. Försök att bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Mot hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och mot munnen. Försök att bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord. Namaste. Och tack för att du har tittat. Bra jobbat. Imorgon tänkte jag att vi skulle fokusera på solhälsning A och B. Vilket är väldigt vanligt inom yogan. Vi kommer då kanske få upp pulsen lite. Och det kan gå lite fort ibland. Men jag ska försöka att hålla nere takten. Och vi gör det om och om igen. Så vi känner att vi har en upprepning och kan lära oss den. Jag hoppas du också vill vara med då och i alla fall försöka göra solhälsningarna. Om du gillar den här videon, lämna gärna en tumme upp eller en kommentar. Om du inte gillar den, lämna en tumme ner men skriv då också gärna varför du inte gillade den. Namaste och tack för att du ville yoga med mig.